Jag kom till Sverige som flykting när jag var 8 år gammal. Jag kom till Sverige när jag var 10 år som flykting från Iran. Det blev schackintresset som ledde till att jag träffade Ashkan. Tillsammans har vi byggt upp Serendipity. En företagsgrupp med 1700 anställda. Det är som att tävla i en sport. Det krävs mod. Man måste våga för att vinna. Det gäller att övervinna rädslan och misslyckas. Man måste kunna skilja på reell risk och upplevd risk. Vi gillar entreprenörskap och nytt företagande. Idag i Sverige ser vi väldigt mycket av det. Många nya resor. De vill vi vara med på.